Tack så mycket. Jag heter Fredrik Johansson och jag är CFO för Calides Therapeutics. Och eftersom vi är nu USA-noterade så måste jag nämna att vi kan finna våra riskfaktorer hos SEC. Men Calides Therapeutics, vi är ett kommersiellt biofarmabolag som initierar, utvecklar och kommersialiserar läkemedel för sällsynta sjukdomar, eller rare diseases som man säger på engelska. Och varför då sällsynta sjukdomar? Jo, för att vi kan bedriva kliniska studier och vi kan kommunicera den här typen av sjukdomar i egen regi och inte behöva dela med oss av så att säga värdekedjan på vägen då, som man kan göra om man, som man behöver göra om man licensierar ut i en tidigare fas. Vi har en kommersiell tillgång idag som är vår huvudtillgång och det är ett läkemedel som utvecklas under namnet Nefecon och som idag finns godkänt i USA under varumärket Tarpeyo och i EU under varumärket Kinpeygo. Och det här läkemedlet behandlar man en sjukdom som heter IgA-nefropati som är en autoimmun sjukdom som drabbar njuren. Vi har även en forskningsportfölj som innehåller en plattform för NOX-hämmare där vår portfölj eller vår plattform för NOX-hämmare är den första tillgången då i den här typen av läkemedel som faktiskt är i klinisk fas. Vi har en uttalad strategi att bygga ett större bolag så vi vill snarare vara en konsoliderare i den här nischen. Istället för att bli konsoliderad. Vi är listade i Stockholm, vi är listade i USA och vi har en stabil kassa. Som jag sa, så vi har två ben att stå på här. Vi har den kommersiella verksamheten, det är Nefecon. I USA så godkändes vi i slutet av 2021. Vi kommersialiserades i början av 2022, så vi är nästan 20 månader in i kommersialiseringen. Där har vi en egen säljstyrka och kommersierar så att säga själva då. I Europa har vi licensierat ut till Stada som kommersialiserar då i Europa, Storbritannien och Schweiz. Här fick vi godkänt i september förra året så vi är lite eller ja, de är lite mer än ett år in i kommersialiseringen. I Asien eller framförallt Kina då så har vi partnat upp med ett företag som heter Everest Medicines. Här väntar vi ett marknadsgodkännande här någonstans under fjärde kvartalet. Och efter Kina då så ser vi att det är Taiwan, Sydkorea och Singapore som står på tur förmodligen under 2024. Bara för ett vecka sedan så kom det första godkännandet i Asien i Macau. Vi har även licensierat ut Nefecon då till Viatris i Japan i slutet av förra året. Men här så ser vi att det är väl en liten längre utvecklingstid med eventuella bryggstudier i Japan. Så det kommer dröja lite längre tid i Japan innan det blir så att säga, kommersiellt tillgängligt. Vår forskningsportfölj består av idag av så att säga, fyra ben från den här NOX-plattformen eller fyra stycken indikationer. Det är primär gallkolangit som är också en sällsynt sjukdom. Där vi för närvarande driver en fas 2B-studie med förväntad utläsning någon gång under mitten av nästa år. Vi har även en studie igång för huvud- och halscancer. Det är inte en sällsynt sjukdom men vi hade så bra prekliniska data där så att vi körde en där ändå. Och skulle det gå bra här så ämnar vi att söka partners för vidareutveckling av onkologidelen. Vi har även en studie i IPF, en lungsjukdom, som också är sällsynt. Och där är det en så kallad investigator-led studie, vilket innebär att det är en forskningslag då som leder den studien istället för vi. Sen så ämnar vi att under fjärde kvartalet i år starta en studie i Alports syndrom. Det är väl våran, så att säga, egna initiativ i den här forskningsplattformen, så det blir spännande att följa den. Nefecon, som är vår huvudtillgång, är ju designad för att behandla
IgA-nefropati. Och IgA-nefropati är en sällsynt sjukdom. Det är en stor sällsynt sjukdom, vilket innebär att den här, så att säga, det är ett stor marknadspotential för behandlingen av den här sjukdomen. Och det här är en sjukdom som drabbar njuren. Och för att få den här sjukdomen så måste man ha en genetisk predisposition. Det är inte tillräckligt, utan det kommer oftast i samband med någon typ av infektion eller liknande. Och man diagnostiseras ofta när du är mellan 20 och 30 års åldern. Så man är ganska ung när man får den här sjukdomen. Och det brukar ta, eller jag ska säga det här, ungefär hälften som får den här sjukdomen får en progressiv variant som gör att din njurfunktion försämras gradvis över tid. Ofta så tar det mellan 10 till 20 år från att du går från, så att säga, att vara fullt frisk till att du då hamnar i njursvikt, som det heter på svenska, och behöver dialys eller transplantation då. Och när man behandlar den här sjukdomen så är ju behandlingsmålet att man ska fördröja njurens försämring, alltså man ska hålla kvar njurens effekt på så bra nivå som möjligt, så länge som möjligt, för att undvika att man hamnar då i läget att man behöver dialys eller transplantation. Och när man, ni kommer höra mig prata om proteinuri här, och det är någonting man mäter, för proteinuri är en typ av symptom på den här sjukdomen. Alltså ju sämre njurens skick är, och ju snabbare sjukdomsprogression du har, desto mer protein läcker då njuren. Vilket innebär att man brukar säga att har man en proteinnivå på ungefär över 1%, så då har man en risk för en snabb sjukdomsprogression i den här sjukdomen då. Prevalens, eller patientunderlaget då, är i USA mellan 130 till 150 000 personer. I EU så är det ungefär 200 000. Och i Kina så är det här inte en sällsynt sjukdom, utan det här är en ganska vanlig sjukdom, om inte en av de vanligaste, så att säga, njursjukdomarna då. Där det är, så att säga, väldigt många unga som drabbas, och det är den vanligaste orsaken till att unga människor hamnar i dialys i Kina. Vi fick ett ganska bra kvitto hur man ser på det här i Kina, eftersom Nefecon då fick breakthrough designation i Kina, och det är det första läkemedlet utanför onkologidelen som faktiskt har fått breakthrough designation. Som jag sa, så det här är en sjukdom som drabbar njuren, njurens filtreringsmekanism. Man kan tänka sig njuren som en sil med små hål som filtrerar, och den här sjukdomen sätter över tid igen de här små hålen så att njuren fungerar sämre då. Och uppkomsten till sjukdomen är att vi i då tunntarmen i ileum har ett område som heter PS patches, där det finns lymfoidvävnad som producerar antikroppar. Och de här antikropparna, det är jättebra att de finns där i tarmen, för de tar hand om så att säga, det är del av immunförsvaret att ta hand om den skiten vi äter bland annat. Så länge de är i tarmen är det bra, men när de här läcker ut i blodomloppet så känner kroppens övriga antikroppar inte igen dem och attackerar och bildar då immunkomplex, eller klumpar ihop sig egentligen i blodomloppet. Och de här klumparna blir större och större för att sen till slut då fastna i den liksom minsta finmaskiga delen, vilket är njurens filtreringsmekanism, och på så sätt försämras njurens funktionalitet här. Det vi gör som är unikt här, det är att vi behandlar med en kapsel som färdas ner genom tarmen och löser ut baserat på ett förbestämt pH-värde. Och släpper ut små kulor som innehåller budesonid. De här kulorna har en unik coating runt omkring sig, så att det är en fördröjd frisättning av budesonid som ska träffa precis på det här stället i PACE patches då, för att förhindra då att det blir en överproduktion eller en läckage av de här antikropparna då. Så vi behandlar precis där sjukdomen uppstår. Och vi är den enda idag i den här forskningen, så att säga, de som forskar på det här, som faktiskt behandlar på det här sättet och behandlar så här liksom långt upp i sjukdomskaskaden. Och det är det vi gör som är unikt. Vi har varit en pionjär i IgA-nefropati under många år här. Vi publicerade som första bolag då en fas 2b-studie i The Lancet 2017. Vi startade vår fas 3-studie 2018, och vi fick
godkännande, accelererat godkännande i USA 2021. Och nu så läste vi ut vår fas B-data, vilket är den fullständiga datan från vår fas 3-studie här i mars i år. Och den här datan är ju den basen som vi då söker fullständigt godkännande för i USA. Och det vi visade här var att om man då äter Nefecon under 9 månader så stabiliserar man njurfunktionen, medan de som hade åt placebo försämrade sin njurfunktion med ungefär 4,5 milliliter per minut. Och behandlingsregimen för Nefecon, så som vi använt den i studien, är att man behandlar i 9 månader och sen observerar man under 15 månader vad är det som händer. Och det vi såg efter 24 månader eller 2 år då var att effekten som man skapade under de första 9 månaderna faktiskt höll i sig ända ut till 2 år, trots att det är 15 månader då utan behandling. Och i totalt sett då, över 2 år så såg vi en slope, alltså förändringen från baslinjen till slutet då, så var det snitt på att man så att säga, hade en behandlingseffekt på 3 milliliter per år, vilket är väldigt bra. Ett annan datamått eller effektmått som vi har, och som har ni följt och så har ni säkert hört talas om det, och det är proteineri i urinen som jag nämnde lite innan. Innan vår EGFR-data fanns, som man ofta använt protein i urinen som en slags måttstock för hur bra tror man att ett läkemedel är i den här typen av sjukdom. Och första delen här så är proteineri vid 9 månader där vi visade nästan 34% reduktion, och det var ju det som var basis till att vi fick accelererat godkännande i USA i slutet på 2021. Det vi visade nu efter 2 år är att proteinerieffekten har hållit i sig under den här perioden utan behandling. Så man ser fortfarande en effekt på proteinerie som är ungefär samma som det var efter 9 månader. Då. Det vi visar här, som än så länge ingen annan visat, är ju att vår proteinerireduktion har faktiskt översatts till en förbättring så att säga, av njurens, eller en stabilisering av njurens funktionalitet, vilket är ju målet med den här behandlingen. Säkerhetsmässigt så innehåller ju våra kapslar budesonid, vilket har funnits på marknaden i lång tid. Det finns bland annat i astma-inhalatorer och annat och en del andra läkemedel, vilket gör att det här är en ganska... säkerhetsmässigt så har vi fått helt den profilen som man kan förvänta sig då läkemedlet har varit på marknaden under många år, den aktiva ingrediensen alltså. Så det vi ser är ju att Nefecon eller Tarpeyo eller Kinpeygo har en möjlighet att bli en ny standard of care i IgA-nefropati. Tidigare då så har, eller standard of care idag, är blodtryckssänkande medicin, för man har inte haft något läkemedel att behandla den här typen av sjukdom med annat än att bara understödja. Så vi har ju då studerat och också kommersialiserar då Nefecon som och ligga ovanpå då nuvarande standard of care som är blodtryckssänkande. Och med den här så att säga EGFR-stabiliseringen eller stabiliseringen av njuren så ser vi oss som att vi har en sjukdomsmodifierande effekt i och med att vi behandlar så långt upp vid där sjukdomen uppstår. Och med den så att säga, bra säkerhetsprofilen som vi har då, så ser vi att det finns ju ingen hinder egentligen för att man ska kunna få ut det här väldigt brett, och det ska kunna vara väldigt användbart då av nefrologer som behandlar den här sjukdomen. Nu till den kommersiella delen i USA som är en väldigt viktig del av vår verksamhet. Den här bilden är en del av vår marknadsföring som vi använde när vi lanserade det här i USA i början på 2022. Och den försöker illustrera hur vår kapsel då är nere i tarmkanalen här och släpper ut de här kulorna av innehållande budesonid över Peyer's patches, det här området. Och det här godkännandet i USA accelererat. Det är
som så att i och med att vi bara hade 9 månaders data och FDA har velat ha 24 månaders data för att titta på ett fullt godkännande, så har vi alltså fått godkänt baserat på vad vi såg på de första 9 månaderna. Och då bara för en sänkning av proteinuri i den här sjukdomen då. Alltså inte för effekten på själva njuren eller njurens filtreringshastighet då. Så vi har haft en begränsad label som man säger. Det har varit en begränsning så att säga, hur vi kan marknadsföra oss och hur man har indikerat den här behandlingen då för den här sjukdomen. Så här har det varit att personer som har haft en proteinuri på generellt sett över 1,5 har varit så att säga lämpade för den här behandlingen då. Och det är samma sak i EU, men det är godkänt som då ett villkorat godkännande som the label ser ungefär likadan ut som i USA då. Så vi har alltså haft en begränsning i vår marknadsföring hittills eftersom vi inte haft fullt godkänt här då. Men det är ju våran förhoppning med ett så att säga, med då 2-årsdatan att få då ett fullt godkännande att kunna marknadsföra det här så att säga baserat på den fulla studiepopulationen och baserat på den fina data på njurens funktionalitet som vi har visat. Några kommersiella eller finansiella highlights skulle jag säga. Vi har varit ungefär 20 månader på marknaden här i USA. Och första året så omsätter vi någonstans runt $36 miljoner. I år efter 9 månader så är vi redan uppe på $69 miljoner. En ökning på över 250% från föregående år. Och en kommersialisering i USA tar ju tid att få ut budskapet om den här om behandlingens nytta och så vidare, plus att vi inte har kunnat marknadsföra oss med så att säga, de fulla studieresultaten och kommer inte kunna förrän vi eventuellt får ett fullt godkännande då. Så att vi är väldigt nöjda med den prestationen vi har haft hittills. Vi har en kassa på 787 miljoner hade i slutet på september och vi har haft en ganska modest vi har bränt ganska modest med pengar de sista kvartalen här, en $6-7 miljoner ungefär, vilket gör att vi tror att kassan kommer att klart räcka här tills vi når en lönsamhet baserad på den förväntade försäljningsutvecklingen då som vi ser för Tarpeyo och Kinpeygo framöver. Nu till våran organisation i USA, för det är klart att ett bolag som är kommersiellt i USA har ju en stor del av vår organisation i USA. Vi har en organisation där vi har ungefär 100 fältbaserade personer i USA. Vi jobbar väldigt mycket med utbildning här mot de läkare som förskriver den här typen av läkemedel, nefrologer. Vi försöker engagera nefrologer att så att säga dela med sig av sina behandlingsupplevelser i så att säga peer-to-peer conversations etc. Vi får också jobba hårt med att säkerställa att patienter som är i behov av det läkemedlet faktiskt kan få ersättning i det amerikanska försäkringssystemet och som ni kanske vet är totalt annorlunda än det europeiska där det är så att säga privata försäkringsbolag då som står för ersättningen mångt och mycket. Det innebär också att vi får fungera som en brygga mellan patient, läkare och försäkringsbolag ofta. Och där har vi en egen hubb som hanterar det här. Vi har ganska många personer som sitter och hjälper både läkare och patienter med kommunikation och så vidare mot försäkringsbolag för att säkerställa att de patienter som är i behov av det här läkemedlet kan få tillgång till det på ett smidigt sätt. Vi har nått en position där vi har en ganska bra medvetenhet om det här om Tarpeyo i USA. Över 90% känner till det. Och vi har även fått en market access coverage, vilket innebär att vi täcker mer än 90% av amerikanska liv med försäkringsersättning. Men kanske det som pratas mest om och det som många anser är viktigast är ju säljstyrkan. Och i dagsläget så har vi ungefär 70 personer som jobbar ute på fältet med en bakgrund inom nefrologi eller sällsynta sjukdomar. Och säljstyrkan är ju otroligt viktig för oss när det gäller att trycka ut
det här budskapet då som vi har och våra resultat. Och som jag sagt innan, så än så länge så kan vi inte marknadsföra. Säljstyrkan kan inte använda våra fullständiga data på 24 månader än i marknadsföringen. Några lärdomar hittills är att vi har över 1200 läkare som har förskrivit Tarpeyo till dags datum. Och det är såklart växande. Det finns ungefär 4-5 000 nefrologer som vi riktar in oss på. Så ungefär 20% av dem har hittills skrivit ut läkemedlet till en patient. Och minoriteten har fortfarande skrivit ut det till fler än en patient, så det finns ganska mycket kvar att göra här. Av de patienter, vi har valt ut lite urval av de patienterna och följt dem, hur ser deras patientresa ut då? Och när vi följde de här så merparten av de patienterna som har stått behandling i 9 månader fortsätter efter 9 månader. Men tittar man på snittet av de patienterna som vi valde ut, så är snittet ungefär att man är 8 månader på läkemedlet här. Och det här är ju vi behandlar ju enligt i våran studie med 9 månader och sen så slutar vi och sen hade vi en uppföljningsperiod. Än så länge så vet vi inte riktigt hur kommer nefrologer använda det här. Det är väl kanske, man skulle väl kanske gissa att det kan vara troligt att man väljer att behandla och sen kanske tar en paus och sen återbehandlar man igen sen. Men vi har så kort historia nu så vi kan inte riktigt mäta och se den. Så det är väl någonting som vi är spända att se hur nefrologer kommer använda det här läkemedlet. Man kan säga som så att framförallt då så är patienterna unga, vilket innebär att det är större delen en kommersiell ersättning då som kommer genom de här patienterna. Det innebär att vi har en ganska bra gross to net, som man säger med andra ord, av priset för en månad här till exempel, det är drygt 15 000 dollar för en månads behandling. Och sen så utgår det en massa avgifter och rabatter beroende på vilken, så att säga, om det är en statlig en patient som går via det statliga programmet eller det privata, så får man olika typer av ersättning. Och eftersom det är mycket unga personer här så får vi en ganska hög ersättning. Så vi har guidat på en gross to net, vilket på mellan 15-20%, vilket innebär att vi räknar med att få behålla mellan 80-85% så att säga av bruttopriset, vilket är bra. Någonting här som har kommit på slutet. Vi har precis varit på ett par stycken konferenser här, IGN i Japan och framförallt ASN i USA. Det som var utmärkande i år jämfört med tidigare år är att det har blivit en helt annan medvetenhet att behandla de här patienterna. Ska komma ihåg, den här sjukdomen har egentligen inga symptom på så sätt. Det är inte något akut. Så läkare har kanske varit mest nöjda med att ha en understödjande behandling och kanske inte behandlat sjukdomen. Dels har det tidigare faktiskt inte funnits några godkända läkemedel. Men det vi såg nu på ASN framförallt är att det börjar komma en annan medvetenhet. Man behöver faktiskt behandla de här patienterna. Dels då för att det faktiskt finns nu godkända läkemedel, och nu när vi presenterade våra fas 3-data i The Lancet i augusti så var det första gången som läkarna faktiskt kunde se de fulla resultaten. De läser ju inte pressreleaser som vi gör från bolag på samma sätt. Dessutom då så har det nyligen kommit 2 stycken studier, en från England som kallas RADAR och sen var det en från Kalifornien också, som har följt IGA-patienter över tid, där det visar att det är faktiskt en otrolig risk även vid lägre proteinnivåer än 1,0 att hamna i njursvikt så småningom. Och det tillsammans med våra resultat kände vi väl att det var ganska mycket snack om det. Så det finns väl en förhoppning här att till exempel riktlinjer som Kedavo Guideline faktiskt ska ändra rekommendationen när man börjar behandling och att man ska sätta in behandling tidigare i det här sjukdomsförloppet än man har haft tidigare då. Och det låter ju klokt med tanke på den datan som vi har sett och som vi sett från andra studier också, där placeboarmen faktiskt visar på att försämringen av njuren går ganska fort. Vi är ju uppe för fullt godkännande. Vi har en PDUFA-dag 20 december. Vi ser väldigt mycket fram emot den.
Ett fullt godkännande här är vår förhoppning att det reducerar lite grann av den friktionen som har funnits hos försäkringsbolagen här för ersättning, att fler patienter ska kunna få ersättning och kunna få läkemedlet snabbare. Vi ser också, eftersom vi har haft begränsningen på behandling på generellt sett patienter som har haft en proteinuri på 1,5 eller högre, så ser vi en möjlighet att, och vi har en förhoppning att vi ska kunna få, eller vår data borde stödja att vi får en godkänd hela vår studiepopulation som är från 1,0. Och där ser vi fram emot att kunna få ytterligare patientunderlag med ett fullt godkännande. Och sen har ju även vår studie här, fas 3-studie, visat att vi har en effekt på njuren. Så det är väl också en förhoppning att, att det vore rimligt att inkludera det på något sätt i en label för att på så sätt tillstyrka att Tarpeyo har en effekt på njuren och inte bara så att säga symptomen som är proteinuri då. Så det är väl vad vi ser fram emot. Vi pratar mycket USA nu. Vi har ju även partners i Europa, Kina och Japan. Och Everest Medicines, som vi nämnde här, Kina är ju en potentiellt väldigt stor marknad. Vi partnerade här ganska tidigt och vi förväntar oss godkännande nu någon gång under Q4. Vilket vi ser väldigt mycket fram emot. Stade är ju igång här. Man har börjat med att kommersialisera mästerresor i de tyskspråkiga länderna. Nyligen så fick man reimbursement även i UK. Och man börjar nu beta av även andra stora länder här under 2024. Och som jag sa, Japan kommer att ta lite längre tid. Jag ska väldigt kort gå in på vår forskningsportfölj här, NOX-hämmare. Och NOX-hämmare, jag ska inte alls gå in på hur de fungerar egentligen, men det vi gör med den här typen av plattform, framförallt Setanaxib som är vår ledande produktkandidat här, är att vi påverkar signalprocesser i kroppen som styr fibros och inflammation. Och även i vissa cancer sjukt, eller vissa tumörtyper, så har också de här signalprocesserna en funktion där de kan förändra tumörens mikromiljö så att de blir helt enkelt mer toleranta mot vissa cancerläkemedel. Och just på onkologisidan, cancersidan, så har vi visat i den här, med den här plattformen och med Setanaxib i prekliniska experiment som vi gjort, hur man då med hjälp av Setanaxib då tillsammans med pembrolizumab eller Keytruda, som är ett av världens mest sålda cancerläkemedel, har kunnat reducera tumörtillväxten, kunnat förhoppningsvis då ökat då överlevnadschanserna och också ökat chansen för Keytruda eller pembrolizumab att faktiskt penetrera cancertumören och få bättre resultat då. Det här är ju preklinik, så att vi tänkte att vi får ju försöka bevisa det här i människa. Så vi startade en proof of concept fas 2-studie som vi hade en interim readout på under i somras här. Och det är ju väldigt tidiga resultat som vi får här, och det är ett litet patientunderlag, men vi såg väl två saker som vi tyckte var väldigt positiva. Dels så såg vi av 16 patienter här, så hade 7 av de 16 en progressionsfri överlevnad med en stabil sjukdom. Av de här 7 så var 6 stycken i Setanaxib-armen och en i placebo-armen. Vi har inte gjort någon statistisk analys här, men det här är en observation som vi ser, vilket var lovande. Dessutom har vi då jobbat med biomarkörer som klart visar att effekten här har en inflammations- och fibroshämmande effekt, och vilket man kan översätta då till våra övriga
studier som vi gör som bevisar på att det finns så att säga, en förmodad effekt här. Och det här är de studierna som vi förväntas läsa ut nästa år. Vi har head and neck under första halvåret. Vi har PBC mitten 24. Och så förväntar vi oss att det blir en datautläsning också från fas 2an i IPF under andra halvåret 24. Så vi har ett väldigt spännande år framför oss med vår forskningsplattform här. Så det ska bli spännande att se vad vi får för data här och se hur vi tar det vidare då. Och tre av de fyra är ju sällsynta sjukdomar, vilket vi kan utveckla själv, medan onkologidelen är en utlicenseringspotential. Det sista jag skulle vilja säga är ju bara lite vad som är framför oss. Och som jag berättade så känner vi att nu finns det ett annat momentum här under sista tiden, framförallt i USA då för behandling av IgAN, i och med att våra så att säga, fas 3-resultat då, som visar på en väldigt bra effekt på njurfunktionaliteten har publicerats, och att det har kommit ytterligare studier då som visar att man ska behandla den här sjukdomen. Man ska inte sitta still som läkare och bara i understödjande behandling. Så vi känner att det verkligen är en positiv trend. Vi har vårt godkännande. Vi är både i USA och Kina. Och sen så väntar vi på godkännande i EU då under första halvåret 2024. Det var väl egentligen det jag hade tänkt gå igenom. Tack så mycket. Tack till publiken också för tålamodet. Jag vet att vi dragit lite över tiden här, men det är ändå så intressant. Så att här ut några minuter till. Vi har en fråga från publiken här och sen en här bak. Är den på? Nej, jag vet. Det hörs inte så bra. Jag hör dig. Ja. Jo, den här sjukdomen bör ju behandlas kontinuerligt, alltså inte med 8 månader och sen uppehåll och sen kanske man börjar igen. Men 8 månader till $120,000 är ju som en svettig kostnad. Så jag tycker att bolaget på sikt bör sträva mot att gå mot just en kontinuerlig behandling, gärna tidigt till en lägre kostnad, för får ni sälja hela livet ut så blir det ändå mycket pengar. Så att det är min synpunkt på det här. Finns det några sådana planer i bolaget? Ja, vi har ju så att säga, provat den här typen. Det här är ju en budesonid, det är ju en kortikosteroid. Och fördelen som vi har mot andra kortikosteroider är att den är väldigt snäll mot kroppen. Det är lite systemisk påverkan eftersom du har en first pass metabolism där ungefär 90% av den här tas upp av levern innan den går ut systemiskt. Då. Så vi har ju en mycket, mycket så att säga, vi är mycket skonsammare mot kroppen mot andra. Men kanske ändå lite problematiskt med kronisk behandling då, att över tid. Det är väl det som har varit en rådande rädslan då, framförallt för regulatoriska myndigheter, där vi då i samråd med de regulatoriska myndigheterna från början då, redan innan, det är ju länge sedan, redan i våran fas 2, så att ja, men 9 månader är en lagom behandlingsperiod att börja med. Och sen så får man se, och det tror jag kommer att vi kommer se hur den här behandlingsparadigmen kommer att fungera och hur njurläkarna kommer att hantera det här i realiteten. Det vet vi inte ännu. Men det vore ju rimligt att anta att det borde kunna komma en återbehandling här om man ser att nivåerna av proteinuri eller EGFR-nivåerna så att säga, förändras snabbt då. Just det. Och det var har ni ju redan sett. Alltså, ni behandlade ju i 9 månader och sen efter 24 månader så fortsatte ju försämringen. Så vi har ju sett att det är en försämring. Då tycker jag att ni borde göra en studie där ni behandlar kontinuerligt och ser att ni då får en stabil
uppbromsning av njurfunktionsförsämringen som ni annars får. Precis. Nej, men, och det är väl rimligt att anta att vi kommer att göra så att säga post-marketing studies eller fas 4 studier här då, hur de kommer se ut eller så att säga, hur vi kommer att göra dem är väl inte riktigt klart. Vi har en fråga från nätet här, Christian, som undrar lite grann om läkarnas liksom förskrivningsbeteende i USA. Är det lite wait and see här nu inför 20 december? Eller börjar man med att skriva ut en patient och ser hur det går innan man går vidare? Eller ja, det har väl... kanske varierar väldigt mycket. Ja, det varierar nog väldigt mycket. Vi har ju också väldigt svårt att se bakgrunden till varje läkares förskrivning. Men det är väl, jag tycker det är tydligt man kan se eftersom vi har majoriteten av så att säga, läkarna har skrivit ut till liksom, inte mycket mer än en patient. Så är det väl ett sånt. Sen är det här är ju en sjukdom som inte haft någon behandling under väldigt lång period. Och än så länge så är det ju, vi har ett accelererat godkännande. Och det är en utbildningsinsats att få läkarna eller njurläkarna att förstå dels då att man bör behandla den här sjukdomen för att över tid så kan det gå riktigt dåligt. Det är ganska få läkare som kanske går tillbaka 6 år i patientjournalen och tittar på patientens utveckling här. Och det är ju någonting som är väldigt viktigt att få in den här behandling tid. Och det tror jag effektiviseras eller sätts fokus på nu då när våran data finns plus den här typen av register eller arkivstudier finns nu också som visar på behovet att behandla den här sjukdomen. Intressant. Det finns ju en gammal ekonomklyscha då att det kan vara dyrt att vara först på en marknad, för då måste man utbilda kunderna. Om man är in som tvåa, då finns kunskapen redan där. Så att precis. Det är väl för- och nackdelar med att vara först. Ja. Kina låter ju väldigt spännande i och med att det är en sån gigantisk marknad. Nästan 10 gånger, både USA och Europa kombinerat. Hur ser, ni har ju en partner där, och så vad kommer intäktsmodellen vara? Är det royalties på deras försäljning? Eller? Precis. Vi har ju royalties på deras försäljning. High single digits till mid-teens. Så det är väl det man kan förvänta sig. Sen har vi också försäljningsmilestones som kommer vid vissa nivåer, vid vissa försäljningar. Då. Ja. Och du kanske nämnde det, förlåt om jag upprepar mig, men ungefär när kan man förvänta sig att försäljningen kommer igång om allt går vägen i Kina? Ja, men allt går vägen. Vi räknar med ett godkännande nu någon gång under fjärde kvartalet, vilket ju är snart. Och sen så ska marknadsföringstillståndet skiftas över. Så att det kommer dröja några månader till efter godkännandet innan försäljningen kommer igång, troligt då. Men någon gång här under första halvåret, absolut. Jag tänkte också, det här är intressant då om det nu går vägen då, att få en fullständigt godkännande, så skriver du att det är en signifikant större marknad. Utan att nämna några specifika siffror kanske, men pratar man att den är 50% större eller dubbelt så stor? Eller hur mycket mera ger en bredare label? Bredare label gör ju en hel del. Sen så exakt mycket, det tror jag inte vi riktigt vet. Det är så att de här patienterna, det finns ju ingen liksom central registrering av de här patienterna. Och, så vi vet inte riktigt hur fördelningen ser ut. Men ja, vår åsikt är väl att det är en signifikant ökning. Och jag vet inte hur, det kanske är svårt för er att svara på. Kanske Rutger vet bättre om läkare är konservativa. Men om man har en fullständig label så kanske det också ger en trygghet för förskrivande läkare. Det kanske också kan bidra till någon sorts positiv effekt, att man vet att okej, nu är det inga frågetecken här. Absolut, nej, men det tror jag verkligen. Vi har en fråga här från publiken. Ja, det är en väldigt basmässig fråga. Du nämnde ju att det krävs en utbildningsinsats här för att få läkarna att inse produktens värde i den här och sätta in den tidigt. Det kanske även krävs med tanke på att det här är ett område som berör sällsynta sjukdomar, alltså smala områden. Kanske krävs en utbildningsinsats även för att få ägarna att förstå sitt bolag. Om man ser sig 5 år framåt, basfrågan blir egentligen, är det här börsföretag? Varför är ni på börsen egentligen? Vad vinner ni på det? För det kräver ju också en hel del att vara på börsen. Och den
kompletterande frågan är, ni har ju en forskningsportfölj som du gick över ganska översiktligt. Att vara ett relativt litet bolag och vara på en sån här stora områden som man ändå är geografiskt. Hur hänger forskningsområdena ihop med den här produkten som är mera marknadsmässig? Och alltså det kräver ju resurser alltihopa. Precis. Om vi börjar med börsfrågan här. Så vi börsnoterades ju 2018 då vi tog in någonstans norr om 700 miljoner för att finansiera vår fas 3-studie. Den studien hade vi haft otroligt svårt att finansiera så att säga, utanför för börsen. Så det är liksom det första svaret på den frågan. Sen så gjorde vi vår USA-notering 2020 då vi tog in någonstans norr om 850 miljoner för att finansiera en potentiell kommersialisering. Då hade vi inte fått ett godkännande än, så det var en potentiell kommersialisering. Men det är de pengarna som har kunnat driva igenom fas 3-studien och också bygga upp försäljningsorganisationen i USA. Och det hade varit, enligt min mening, omöjligt att göra så att säga, utanför med så att säga, privat kapital. Sen så på frågan varför är vi på börsen framöver. Vi vill ju bygga vidare och förvärva antingen projekt eller bolag, antingen i kommersiell fas eller i sen klinisk fas som ligger ganska nära marknaden då, för att utnyttja den kunskapen vi har idag både inom R&D men också inom kommersiella och framförallt att sikta på att ta ytterligare produkter då till den amerikanska marknaden där vi har en kommersiell organisation där vi så att säga, vet hur det funkar och vi är så att säga, redan bemannande med rätt expertis där. Så det är väl den delen. Och den andra frågan var... Ja. Ja, men då, och det gäller ju att hänga ihop det. Vi är ju duktiga på sällsynta sjukdomar. Dels att designa studier och titta på den regulatoriska vägen, hur man ska göra det här på bästa sätt. Sen har vi också vår kommersialiseringsorganisation och maskin idag. Så det är egentligen så det hänger ihop. Att det gäller att hitta intressanta projekt i så att säga, Europa eller USA i sällsynta sjukdomar och utveckla dem för att på så sätt nå en kommersiell output på de investeringarna. Vi har ytterligare en fråga från publiken. Ett ögonblick bara så kan få en mikrofon. Hallå. Hej. Prisbilden i USA pratar du ju en del om här, men hur ser prisbilden ut sen i Kina då, om du ska försöka prognostisera det på något sätt? Ja, den är ju lägre än både USA och Europa, men exakt vad priset hamnar på det vet vi inte idag. Det är ju våran partner Everest som sätter det priset, men den kommer vara väsentligt lägre än USA. Och väsentligt lägre, det är 70-80% lägre än vad de här 120 eller vad du pratade om förut här. Ja, det är svårt att svara på, men det låter ju någonstans rimligt kanske. Hur svårt är det för er att få igenom den här prisbilden som du aviserade här i USA? Är det helt okej? Eller? Ja, men det skulle jag säga att jag inte mött något motstånd. Och du gör väldigt noggranna analyser. Vad har du för förväntad nytta av produkten? Och på så sätt så, och det har vi ju sett när vi gjort de här analyserna, att vi så att säga bidrar ju om så att säga med den funktionalitet vi har till minskade kostnader för systemet då. Så att det har inte varit några problem. Och där kanske man kan återknyta. Ni hade väl 90% försäkringstäckning? Precis. Och det säger väl också något om acceptansen? Det säger någonting om acceptansen. Mm. Okej, en sista fråga. Jag vet att tålamod kanske tryter. Men jag är lite nyfiken på med standard of care. Mm. Det vore ju fantastiskt om Caliditas, om Nefecon kunde bli det då. Och hur går det till? Är det regulatoriska myndigheter då som drar upp nya riktlinjer då? Nu när ni har fullständiga data så kanske det... Nej, men det är väl framförallt användningsområdet. Ja. Eller så, hur använder läkarna läkemedlet? Mm. Och sen har vi ju guidelines också som ger sina rekommendationer hur man ska behandla. Så det är väl de två i samspel. Men det kommer ju inte gå över en natt, utan det kommer ju ta tid. Så är det ju. Vi får hålla tummarna. Tack så hemskt mycket.